Ja, tjena på oss, tjena någon. Ja, välkommen ska vara just du där. Var tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Och idag som ni ser framför på skärmen så är det med Fortnite. Och i dagens video så kör vi ett solo game. Det är så att jag liksom dominerar allt inne i Tilted Towers. Jag dör allt och alla. Och jag känner att liksom den här dagen gick bra. Och gamet gick jättebra. Men sen får ni se vad som händer i videon. Dra en fin tumme i videon. Kommer till någon fin kommentar i kommentarfältet. Så drar vi igång videon och kör vi. Let's go. Är du verkligen för efter mig, va? Ja, va? En till här tror jag, eller? Du kan lova häst, fy fan vad bra man har på att spela. Man måste ha lite självförtroende, man måste vara lite ego ibland, eller hur? Det finns mycket mer matcher uppe tror jag. Pallar, yes, det fanns det. Honest, vill du köra lite minigame sen? På, vad heter det? På Playground, tänkte jag. Fan, jag har skjutit lite klart. Varför skjuter du inte för? Mamma, vad skjuter du inte för? Mamma. Mamma, what you doing? What? Goodbye! Vad händer? Jag är fan on fire nu alltså. Shima, vad fan säger ni? Let's go! Vem sa att jag var dålig på att spela, huh? Och en till sub kommer i Mr. Cartmans! Även tjenare, nu blir man lite nervös här. Mr. Cartmans. What's up my brother?
If the hype is för kort men för subben på en Twitch Prime subben, site love and site winner in, nej inte Twitch Prime, tier 1 subben till och med. Fan, det är lite fin pengar här, ska jag bara. I alla fall tack för din sub på 39 månader. Hoppas allting är bra, men jag hoppas streamen går bra. Hoppas jag såg att du ska åka till Tyskland. Eller vad det var det att prata. Eller vad du skulle göra. Ha, vad kul. Med ditt band, eller vad var det? Jag kommer inte ihåg vad det var. Det var, jag såg i alla fall någonting om det där. Det var torsdag. Nice. Då har du bara 7 kills? Bara? Många kills har du fått på sen? Jag har fått 7 kills i tilter. Jag typ smattade sönder alla tilter. Kämpa den. Klämpa den en stund, vet jag. Men i alla fall, vill man köra lite minigame sen? På playground? Jag har hittat på ett mode vi kan köra som kan vara ganska kul. Jag tiltar kungen, let's go alltså. Vem fan är det som jag? Va? Vem fan är det som jag? Ja, det var inte så bra, men skitsamma. Let's go, let's keep pushing. Gillar du search? Nej, jag inte. Jag vågar visst mina binds. Mina binds är VQ, den här och jag ska bara hila mig. VQ, mouse 5, 4 menar jag. Och sen har vi C i mina binds. Jag visar min video också. Det finns en video på när jag vet det, visar mina binds. Ja. Fucking shit alltså, jag failar där. Hoppa in här bara. Jävlar kebabben, han träffar mig. Så bra. Oh, thank you. Jag behöver det. Skiten där. Jag skulle ha tagit den här slurpen sen. Skitsamma. Jag tror ingen hoppar i alla fall när jag springer. Så. Släppa en duo eller? Jag ska köra lite minigame så du kan få med på det om du vill. För jag måste fixa det efter det här gamet eller någonting. Försöka fixa lite folk och köra lite minigames. Det är på playground. Men det kan man absolut göra annars om du vill. Lite duo, så det är fan nice. Panga på lite och äga sönder folk. Nu har jag dock en Mats där sög rumpa. Kör vi en stream? Ja, det kommer komma en sån nu i slutet av månaden. Jag håller på att planera det här, den. Och sen ska jag typ försöka möta min kommun. Så jag kan typ låna en lokal. Och göra den här streamen. Kanske, jag liksom har typ så här fönster. Som typ så här, vet du, som radiohjälpen typ, vad de menar. Man har ett fönster, kanske typ folk kommer dit och donera om de vill lite IRL cash. Eller bara hänga där typ. Kan komma in och säga hej typ och sådär. Och bara kolla streamen. Så sitter man här typ och kör 20 timmar en stream liksom. Så vill jag ha sponsorer såklart, det är viktigast. Jag vill ha liksom, är det någon som äger ett företag som kollar på streamen nu? Hör av mig, maila mig. För jag behöver lite produkter och ha kunnat ge bort till min livestream. Och det kommer vara bra publicitet för både dig
och för mina viewers och barnkassafonden och sånt där. Så bam, let's go alltså. Hör av er bara. Det helst vill ha. Det är typ en dator. Jag vill typ kunna ge bort en dator. Alltså, det behöver inte vara en sån här monsterdator utan en dator typ. Vad du menar. Så man liksom kan... när man har olika mål typ. Vi ser 10 000 då ger vi bort typ, säger vi, musmatta, sån här set. Och sen en annan set så ger man bort liksom... vad heter det? Jag vet inte, en skärm. Sen nästa typ är en dator, fattar du menar? Så det jag tänker liksom. Det är liksom en bra det tycker jag. Alltså enligt mig är det skitbra, men... Vad heter Gamehus? Du, det är jättemycket jobb att göra till Gamehus. Alltså det är skitsvårt. Man måste ha sponsorer, man måste kunna... Kunna betala hyran och sådär också. Vad jag menar, det är mycket, det är inte bara liksom. Hallå? Ja, tack. Det är mer än att bara fixa hus liksom. Man vill ha liksom ett fräscht hus också, inte så här bara en lägenhet typ. Vad du menar? Det är inte bara liksom. Det har vi en snubbe. Det är så här. Do you wanna die, man? Do you wanna fight Ginger? Nej, tydligen inte. Do you wanna fight me? Do you wanna fight the ginger? Yes, you wanna do. Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. We can be best buddies, but don't kill me right now. Något bajs. Okej, nu bygger jag som en kratta. Vad gör jag? Jag ska typ kunna pusha den och bara prr, smatta sönder den. Sitt ner i båten. En fake teeth gör det här, eller? Jag tror att det är kvar. Perfekt. This is perfect, man. Nu kommer han.
han bra, den här snubben. Ja. Han var fett bra, bra spelat. Han var väldigt bra på spelet, må jag säga. Skämtade så är han uppe. Alltså jag orkar inte. Tänkte inte på att man kan vara uppe. Nej. Jag drar. Okej, jag nådde inte ens K. Kommer nu. Kung. Som jag har chattat så mycket, jag fokuserar ganska mycket på gameplay just nu. Jag känner att jag vill ha bra gameplay. Jag menar. Åh nej, det sög jag. Och är droppet. Ta det. Jag har fuckat tajmings på. Jag tror fan de ångrar att jag inte att jag tog upp den här nu. En snubbe där också. Här borta är en snubbe. Kås av han cirkeln, alltså orkar inte. Alla emot mig nu typ. Wow, han träffar mig. Och där inser jag att jag kan använda min trap för att kunna få killen. Men alla misstag, lätt och efterklok. Ja, tack för att du kollade på videon. Ha det bra nu. Hej svejs. Nej! Är det GG alltså. Fan vilket bra spel det här var alltså. Vad game. GG VP. Han har fett lite HP. Åh, vad tilt. Ja, GG i alla fall.